Ungefär 300 000 barn och 90 000 vuxna i Sverige stammar eller har stammat. Men trots det så är det jättemånga som är osäkra på hur man ska bemöta någon som stammar på ett bra och respektfullt sätt. Mm. Och många av oss saknar också kunskap om hur det ser ut i vardagen för någon med talsvårigheter. Vi ska försöka sätta lite fokus på det här nu. Vi säger god morgon till Marcus som stammar. Viktigt och modigt av det att vara här idag, tycker vi. Yeah. Vi har med oss Jannica också, som är Marcus sambo. Yeah. Det var du som tog kontakt med oss faktiskt. Precis. Tack för det. Och så har vi Arvid med oss också, som är logoped. Jag tänkte, Jannica, att vi börjar faktiskt med dig. För att det var ju du som sagt som tog kontakt med oss och tyckte att det här var ett bra ämne för Nyhetsmorgon. Och vi kan bara hålla med. Vad fick dig att göra det? Ja, nej, men jag och Marcus, vi träffades ju för snart 6 år sedan. Och i början av vår relation så visste inte jag heller riktigt hur jag skulle bemöta Marcus anstamning. Jag har inte haft någon av min bekantska som har stammat tidigare. Så att innan vi blev öppna med varandra och pratade om hans stamning, så blev det att jag googlade och började reflektera lite om stamning för att se hur ska jag bemöta, vad är stamning egentligen? Och jag märkte väl ganska snabbt att jag gjorde ju de här klassiska felen, som att fylla i ord, avsluta meningar och ibland kolla bort med blicken. Och sen har jag ju märkt under alla år, jag är ju långt från ensam. Det är ju mer regeln undantaget. Att folk bemöter eller behandlar Marcus så. Att han får inte prata till punkt. Och, vad säger du, Marcus? Känner du igen det, som Jannica skriver? Ja. Jo, alltså det är för och alltså klart. Ja, det måste ju vara superjobbigt. Och idag när allting ska gå så snabbt och folk har ont om tid. Jo. Men hur är det för dig då, Marcus? Är det så att du, kan det gå perioder, eller kan det liksom när du pratar i flera meningar att vissa meningar bara flyter på, eller är det alltid du har problem med stamningen? Ja, alltså det är ofta, det är alltså alltid tidigare. Och det har varit så sedan du var liten? Ja. Hur liten? Jag är 3 i år. Nästan sedan du började prata ordentligt. Arvid, vi nämnde ju siffror här. Ungefär 300 000 barn och 90 000 vuxna då, stammar eller har stammat då, bara i Sverige. Då. Det är ett ganska vanligt problem faktiskt då, uppenbarligen. Men hur liksom vanligt är det också det här med missförstånd? Vad är det för vanliga missförstånd? Då, så, alltså, missförstånden skulle jag säga är att det största kanske är att man ska försöka sluta stamma. Att det är någonting som man ska träna bort, skulle jag säga. Många föräldrar tänker att vi måste bota det här problemet. Medan det som egentligen behövs är att man måste lära sig att stamning är någonting som människor gör. Det hör till normal, mänsklig normal variation. Som dyslexi, eller ADHD eller dyskalkyli. Det är liksom att vara vänsterhänt. Det är bara normalt. Då kan vi bara anteckna en grej på mig direkt. För jag sa hur länge du har haft problem med stamning. Ja. Just det. Precis. Just det. Tar jag på mig. För det finns en ärftlighetsfaktor i det här. Har jag fel där, Arvid? Man brukar säga att det är 50% av alla som stammar har ärftlighet. Mm. Och så är det för mig till exempel. Marcus, tror jag, det är väl ingen i din familj som stammar? Nej, precis. Men samtidigt är det kanske inte så, alltså, som du sa, att man... Eller hur är det för dig, rättare sagt? Det är klart att du kanske hellre då skulle vilja att det flöt på ett annat sätt. Men kämpar du för att du inte ska göra det? Eller har du liksom landat i att det är så här? Nej, alltså jag har rejält problem med mitt tänk. Så att jag blir i res väldigt kväm med asymmi in nivå
dag. Mm. Blir jag. Hur brukar ni hjälpas åt att bemöta folk, Jannica? Eller hur hanterar ni situationen? För jag förstår, det måste ju vara jättefrustrerande. Och alla vill ju väl. Liksom. Ja, och så kanske man ju helt fel då, förstås. Ja, för okunskapen är stor. Precis. Men jag kan bara tala från egen erfarenhet. Man fyller ju i och kollar bort med blicken egentligen för att vara snäll. Man tänker att man hjälper de som stammar. Men egentligen blir det ju bara tvärtom. Mm. Men det säger ju sig självt om någon avbryter eller fyller i när jag pratar eller kollar bort. Det känns ju nonchalant och nästan lite otrevligt. Mm. Och det är klart att de som stammar upplever det säkert ännu mer. Mm. Absolut. Det påverkar oss mycket. Arvid, du har ju satt upp en liten punktlista som vi kan gå igenom, tycker jag. Här har vi den. Du börjar med fyll inte i ord då. Det var ju det som Jannica sa precis här. Så låt personen prata till punkt ska det stå förstås. Ett just T som har fallit bort. Ja. Men punk kan man prata om också. Ja, det är bra musik. Lyssna aktivt. Är det viktigt, Markus, tycker du, att man söker ögonkontakt och har tålamod? Ja. Mm. Mm. Jo. Då blir jag... kväm liksom. Mm. Blir jag. Och så hade vi den sista punkten där på listan, Arvid. Mm. Våga fråga. Ja, och ta det lugnt förstås. Våga tala om stamning. Det är tabut som gör problemet, skulle jag säga. Alltså, man måste få stamma. Mm. Men precis, våga tala. Och det var så otroligt bra att du tog kontakt med oss då, Jannica. Men jag tänker, varför blir det obekvämt då för många att prata om det? Inte bara de som stammar, utan även de som då, som idag, att bemöta de som stammar. Varför är det obekvämt då för oss då också? Ja, men det är nog för att man inte... Alla vill bara liksom göra rätt. Alla vill göra så att människor mår bra och liksom mår bra i ett samtal. Men om man inte vet vad man ska göra så bara fryser man och är rädd för att trampa någon på tårna. Och så kommer man till att fylla i meningar och att titta bort och allting sånt där. Så det är verkligen okunskap och inte illvilja. Om vi bryter det, liksom bara prata om stamning och öppna om det och frågar, hur funkar det med din stamning? Hur kan jag hjälpa dig på något sätt? Eller är det liksom öppenhet? Det är verkligen lösningen. Då ska vi göra det nästa gång. Vi lovar. Skulle det kännas bättre, Markus? Yes. Ja. Tack snälla för att ni kom hit. Tack Jannica för att du skrev till oss. Tack så mycket. Tack för att de har en härlig måndag.